Efter vitmaktmötet i Charlottesville häcklas Donald Trump av tidningarna The Economist och The New Yorker. På The Economist första sida framställs presidenten som en Ku Klux Klan-megafon och på The New Yorker ger han vind i seglen åt klanen och högerextrema grupperingar. Publiceringarna kommer efter Donald Trumps ovilja att fördöma nynazister och vitmaktaktivister efter de våldsamheter som bröt ut i Charlottesville i Virginia förra helgen. I samband med vitmaktmötet dödades motaktivisten Heather Heyer och först ett dygn senare kommenterade Trump händelsen genom att läsa upp ett förskrivet uttalande där han fördömde de som organiserat mötet. Dagen därpå svängde dock presidenten vid en mycket hetsk presskonferens och beskrev där de två sidorna som lika goda kolsupare. Flera politiker inom det republikanska partiet som representanthusets talman Paul Ryan och senatorn John McCain har reagerat starkt på Trumps tandlösa kommentarer efter Charlottesville. Men det finns också de som hyllat honom. 'Tack, president Trump, för din ärlighet och ditt mod' skrev Ku Klux Klan-ledaren David Duke på Twitter efter uttalandet.